Tjena! Vi måste vara lite tysta nu. Vi ska spela Scary Teacher 3D. Och dagens avsnitt heter Hold Your Horses. Scary Teacher är tydligen kapten i häst. Okej, det gick inte särskilt bra tror jag. Vänta. Not like that. You gotta do it this way. Of course. I know that. Okej, hon tror ni är jätteduktig på att rida, mina vänner. Är det någon av er som håller på att rida? Skriv i kommentarsfältet. Har du en egen ponny, har du en egen häst? Eller har du någon häst du brukar åka till och ta hand om? Skriv i kommentarsfältet, mina vänner. Men nu måste vi vara väldigt försiktiga här. Och jag känner så busig varje gång jag får spela det här spelet. För vi ska prankelanka med henne. Vänta nu, vad ska vi göra? Åh nej, okej, vi ska inte ta upp några hints. Okej, vi kan revila en hint. Boom, vi ska se. You can put fire and... Oh, det står att vi ska ha i... Vi ska i myror, eldmyror, fire ants, i Miss T's stövlar. Hennes ridstövlar, mina vänner. Men vart någonstans kan de här myrorna finnas? Vi får ta och leta upp det. Förmodligen finns myrorna antingen nere i källaren. Jag vet inte var de ska finnas i källaren, men antingen där eller utomhus här. Kommer du ihåg för ett par dagar sedan du spelade? Vänta, jag tror det är här. När ormen som fanns, den fanns på det här stället och här verkar det finnas någonting också. Oh my god, vad är det för någonting? Åh, titta! Det är jättemycket äckliga myror. Okej, så de här myrorna ska vi... Kan vi ta upp dem? Åh, nej! Au! Au! Au, rackars! Bananer! Jag tror inte vad det vi skulle göra. Rackars! Okej, låt mig försöka klara av det en gång till nu. Okej, all right. Så vi vet att myrorna finns på baksidan och man kan inte ta upp dem i handen. Oh my god, där borta är hon. Okej, tyst nu. Ska vi ringa på dörren och pranka henne? Kolla, hon kommer hit. Oh my god, hon kommer. Okej, kan vi springa in här då? Kom igen, fort. Vi hoppar upp här. Boom. Nice idyll, mina vänner. Och det är så lätt lurat. Så då när hon springer dit så kan vi ta den här vägen inåt. Kolla, där borta är hon. Okej. Vi tar hitåt, mina vänner. Vi behöver hitta någonting att ha i myrorna i. Förslagsvis så skulle vi behöva en burk, tror jag. Någon form av burk. Vi måste också hålla koll på så att Miss T inte kommer. Okej. Kan det vara så att vi ska använda sockerbitar? Kan vi ta upp den? Ursäkta, jag kan inte plocka upp sockerbitarna. Nej, varför kan jag inte göra det för? Har du buggat sig? Jag hoppas inte spela och bugga sig, mina vänner. Jag kan plocka upp andra grejer. Okej, där. Oh, ett ljus kan vi ta upp. Nej, jag satte på den där grillen. Okej, vi tar upp den där. Den där skulle man faktiskt kunna ha ner myror i. Vi ska se, Miss T fortfarande där ute. Hon heter ju Miss T också. Det är ju Scary Teacher, men hon heter Miss T. Jag vet dock inte vad hon heter på riktigt. Bara Miss T. Therese kanske, Teresa eller något sånt. Så, man kan... Jo, nu! Nu kan jag ta upp... vänta, jag kan bara ta upp en... Man skulle ha i sockret i... nej, hon kommer inte tillbaka, va? Man skulle ha i sockret i den här burken. Kan det vara så, mina vänner, att det är sättet man ska göra på för att locka in myrorna i burken? Det måste vara så, Thomas! Gjort det igen! Men vänta nu, vart var myrorna någonstans? Jag har glömt bort det. Har ni tänkt på det? Varje gång man plingar på dörren och hon ska gå och öppna och kolla vem det är. Man ser ju Miss T rakt om för mig här. Då typ buggar hon fast i väggen. Den där behöver vi. Boom, nice. Så, vi ska se nu, mina vänner. Det här är på framsidan. Vi måste gå runt igen. Och sen ska vi försöka ta oss på baksidan. Och, vad fin du är. Not! Jo, misstegat ska fin. Jag tror att hon är snäll innerst inne, mina vänner. Men hon har haft en tuff dag. Det är därför hon är lite bitter mot oss. Men det är väldigt kul att hålla på prankan i alla fall. Så vi ska se här. Om vi gör det här rätt, borde det här funka, tänker jag. Den här bastun har jag varit inne i igen. Den är lite cool faktiskt. Här borde man kunna pranka henne på något vis också. Vill ni att jag ska pranka henne i den här bastun någon gång? Skriv det ner i kommentarsfältet. Så, nu ska vi se, mina vänner. Vi tar och springer hit och har i myrorna i burken. Det funkar! Eftersom det är socker där i så går myrorna ner i burken. Och då kan vi ta upp den. Boom, nice. Det är fullt med myror. Okej. Så, det vi ska göra nu är att vi ska ha ner de här myrorna i hennes... ridstövlar. Men vänta nu. Vart har hon ridstövlarna någonstans? Nej. Okej, det är låst där. Vi får gå runt hela vägen runt, mina vänner. Ridstövlar. Det borde vara någonstans där hon har sina kläder. Rent logiskt alltså. Men frågan är, vart har hon sina kläder då? Det kanske är på övervåningen. Wow, är huset så här stort verkligen? Det är helt galet stort ju. Vi tar och går tillbaka på framsidan. Boom. Jag vet dock inte om det är en smart idé. För jag tror hon står där. Hon står fastbuggad där, tror jag. Oh my god, ser du? Hon står där! Hon är verkligen fastbuggad! Okej, vi går upp på stegen lite grann. Yeah, Miss T! Okej, jag borde inte skrika som här mig. Vi går upp hit. Boom, nice. Öppnar upp fönstret och letar upp hennes ridstövlar. Sist jag gjorde någonting med hennes stövlar, då stod de typ här inne i gymrummet. Okej, ingenting där.
Okej, vi har typ sprungit igenom allt nu känns det som. Oh my god, okej. Vi tar hit istället. Okej, jag har sprungit igenom alla rum på övervåningen känns det som. Vi går in här och kollar. Oh, det måste vara vi. Kan det vara att du ska springa in till hennes sovrum? Oh, här måste det vara. Här måste det vara mina vänner, men jag måste bara snabbt ut och kolla så att hon står här. För när vi har lagt i myren här så måste vi snabbt som tusan försöka springa härifrån. Och undvika att bli tagen av Scary Teacher. Okej, jag tror det är lugnt. Vi tar den vägen och sen vilka stövlar använder hon? Det gäller att vi har ner dem i rätt stövlar. Var det inte de röda? Jag tror det. Eller var det där fel stövlar? Åh nej, hon kommer in igen! Vi måste fort ut härifrån! Okej, vi hoppar ut genom fönstret. Boom! Ouch, det gör ju ont men det är lätt värt det. Vi tar och gömmer oss bakom bastun här igen. Precis som vi har gjort tidigare. Hoppas hon inte ser mig. Hon ska nu alltså springa tillbaka eller hon ska gå upp nu och ta på sig stövlarna. Det här var i sista sekunden verkligen. Och när hon har tagit på sig stövlarna så kommer hon få en ganska trevlig upptäckt. Okej, det kommer kittla lite om hennes små tussingar. Okej, vi ska se. Eller vänta nu, hon tänker inte försöka leta efter mig va? Åh nej, hon går in dit! Det här kommer bli så bra! Okej! Yes! Åh, hon tog på sig stövlarna mina vänner! Men det där var ju den andra färgen, strunt samma. Vi ska se här. Åh, nu känner hon av det! Ska jag göra med mig? Oh my god! Åh, nej! Du får panik! Ska jag göra med mig? Håll fast nu! Du, eller jag vet inte vem jag hejar på, om jag hejar på hästen eller om jag... Oh my god! Åh, jag fattar! Vi hade i dem i fel stövlar ändå. Skojar du med mig? Okej, jag tänker inte avsluta videon så här. Nu ska vi lägga dem i rätt stövlar. Mina vänner, håll koll på det här nu. För ser ni, hon byter stövlar. Nu när ni spelar en gång har hon ett par andra stövlar. Och de här var typ svarta. Och så lurar vi ner spindlarna i flaskan. Nice doodle. Åh nej, det är låst här. Oh, jag vet. Kan vi glitcha in här tror ni? Okej, under. Kom igen nu. Och sen försöker vi hoppa in här. Wow, det funkar. Oh my god. Ah, hon är där. Det måste vara de här stövlarna i mitten då, eller hur? Vi testar. Kom igen nu, hoppas det är rätt. Åh, just det, vi måste dra härifrån också. Fort! Okej. Tyst nu. Jag tror det kommer gå nu. Jag hoppas det kommer gå, mina vänner. Det här kommer bli århundradets prank i så fall. Åh, Mira! Åh, det är de biter henne på tossingarna. Oh my god, håll i dig nu, Missy. Det här kommer inte sluta bra, tror jag. Wow! Åh, nej!